Oh, nej, jag bygger, kolla, jag bygger. Nej, jag dansar. Oh, kolla, jag dansar. Men jag vill inte bygga mer. Jag slår den i mixen, kolla. Jag dör henne. Vi är ju för fan asbra på det här spelet. God morgon. Idag är det Forre som vi ska spela. Jag har aldrig någonsin i hela mitt liv spelat det. Ingen av oss har det, va? Jävla losers. Har du gjort det, Lukas? Ja, jättemånga gånger. Nej, jag har faktiskt aldrig spelat heller. Det vi har aldrig testat. Vi vet inte ens hur man gör. Jag kollade en gång när Ishak spelade. Ja. Såg inte jättekul ut faktiskt. Nej, alltså det känns väldigt svårt. Nej, det är så jätte... Han bara sprang inte och bygger. Det går fort så in i bänken. De bygger någon trappa, du vet. Springer upp där. Kommer någon döda dem. Bygger någon ny trappa. Ja. Och det är roligt, vi har ju inte koll på någonting. Vi vet att det är Battle Royale, men mer än så vet vi inte. Ja. Matchmaking. Ska jag också trycka ready? Ja, ja, du med, Lukas. Ja. Så vi vet inte hur funkar det när man kommer in i spelet. Har vi vapen? Plockar man upp vapen? Finns det platebox? Nu har vi ju tre röda bilder med någon sån hacksten. Yxa. Ja, eller hacka eller vad man kallar. Du, om vi vinner första, nej, då går jag och lägger mig. Och lägger dig? Ja. Och vilar. För jag är trött. Ja. Okej då, om vi skulle vinna det här. Ska vi bara säga så här, att ni swishar mig 10 000 var? Ja, det är rimligt. Nej, nu det var ingen fallskärm. Jag är inne. Det är pre-lobby. Det är folk där. Då kan vi värma lite. Vad jävlar, skjuter mig. Vad fan? De är vapen. Ja, hur skjuter ni? Ja, det är det. Jo, jag tror det blir kvar. Ja, varför har de vapen? Vilken snabb spawn. Grabbar, jag markar på mappen. Ja, gör man det då. Vart markar du? Hur fan gör man det? Vänta. Där. Jävla musik det, hör du det? Du. Okej. Grand Elysia. Du, jävla party, Kristian. Ja, Alania. Hur fan är det? Jag hoppar. På lila, eller? Ja, lila. Kom igen, gubbar. Vi kör. Men vad ska vi göra, då? Nej, jag vet inte. Kom igen nu. Vi ska vinna. Nej! Fan. Storm forming in 56 sekunder. Tänk på det bara. Hallå, jävlar vad man inte flyger framåt. Nej, exakt. 31. Fan, overkligt. Ja. Ja, det är så. Jag bara spelar Warzone. Hallå, är det fall damage i det här eller? Ja, vad händer? Jag flyger snabbare på det. Kom igen nu. Ja, du kommer bakom oss! Nej, du skämtar. Nej, jag kommer bakom oss! Men har vi vapen? Nej, vi har varsitt jävla spett. Vi kan dra i tinningen bara. Du kan tvärt inte mer röva på dig! Fäll ut! Du har fällit ut! Hallå, hur får jag bort fallskärmen? Jag bygger! Hallå, hur får jag bort fallskärmen? Jag bygger, kolla! Jag dansar! Kolla, dansar! Nej, men min tjej bara dansar, kolla! Vad trycker du på? Jag vet inte, neråt. Woo! Hallå, där borta är en annan kille! Var? På andra sidan, jävlar vad hon dricker! Jonas, vad drack du nu? Jag kolla på min! Bygger du? Åh, fy fan gott! Jag vill dansa min... Men hallå... Nej! Nej, vi har ingen material. Med vapen! Va? Okej, jag är med. Kolla, nu dansar hon igen! Det är kycklingar där. Hej! Grabbar, kom till kycklingarna. Nej, men du, jag får in massa metall här nu. Jag slår sönder murar och grejer. Har ni kolla hur det har ni en yxa nu? Åh, en bil! Har ni en yxa? Ja. Oj, jag dansar med. Fan vad fett! Ja, nu fattar jag det här med Fortnite. Ah! Det är någon efter mig. Va? Är det folk hos dig? Är de skjuter på mig? Du slidar, va? Jonas, jag är med. Jag kommer. Där är det. Jag skjuter på honom. Jag dödar han! Jag dödar han! Bra! Du skjuter. Hur fick ni vapen? Ja, kom. Vi tar det. Jag får inte vägga det. Ja, jag slår den i mixen, kolla! Jag dödar henne! Hur får du ut fallskärmen då? Jag dödde henne! Kolla, jag kryper! Kryper här, Hur ställer jag mig upp? Vad ställer jag? Jag tycker det är pistol! Lägg, vad gör du? Niklas, hur ställer jag mig upp? Jag ska rassa dig! Hallå! Jag dödde henne! Jag dödde henne! Hjälp mig! Jag dödde henne! Jag håller på! Jag dödde henne! Jag har pistolen! Och ett till vapen! Ja, pistolen var ju bäst. Men du, jag sniper nu. Jag har bra vapen alltså. Hur dricker man de här grejerna? Det går bara här! Vart? Hos dig. Längst upp! Va? Kommer.
Han är där inte! Va? Just! Jag HS han! Va? Jag HS han! Du skojar! Vi är fan bra på det här! Jag kollar inte i någon förutsättning, kanske jag sköter rätt i huvudet? Jag har inte fått någon. Kolla Kalle! Jag kan bygga något här. Va? Bild? Ja, nu har vi grejer som vi kan bygga. Grabbar, vet ni om man dricker de här flowerna? Nej, kolla jag byggde! Kolla! Åh oh, jävlar! Jag vill också bygga. Jag firar och dansar. Grabbar, kolla! Ser ni? Det här är chill! Ja. Jävla fräck. Kolla, jag bygger en vägg. Hur bygger du då? Jag tryckte på pilen och sen R2. Så! Vad ska jag göra med den här väggen då? Ja, den är det. Så, nu fattar jag. Här kommer folk! Ja, jag tog han! Jajamän! Bra, Jonas! Bakom mig! Vänta, jag tar han! Ja! Var? Det är på nedervåningen! Han är bredvid mig här! Kom! Ja, det är två! Kom! Jag behöver hjälp! Men det är ju borta, för fan! Det är en till här, kom! Nej, de dödar mig! Åh, jag bygger! De fick mig, kom! Jajamän! Bra, Jonas! Det är fler. Jag dessar. Så. Vad fan vi är ju för fan asbra på det här spelet! Det måste vara borta va? Är de så jävla dåliga de här gubbarna? Kolla här, är det fler folk här ute? Jävlar! Ja, jag fick en till! Men hallå! Nu jävlar! Folk måste skratta, är det där? Ja, jag fick en till! Vad hände Jonas? En till! Va? Ja! Var är alla? Här ute! Men, hur fan... Hur laddar jag? Jaha, inga ammo. Där uppe, till höger, där! Ammo. Hallå, det är gubbar här! Här! Hur markar jag? Så ja. Han försöker ta ut! Jag ska snipa den jäveln. Forrekingen! Men du... Han är där, hur markar jag? Men det går inte att pinna va? Alltså, snipa, han är där uppe någonstans. Nej, där, nu markar jag. Ja, du, jag kör. Jag med. Nu är det fan att känna. Vi tar han. Håller man inne spaken? Där! Han bygger! Ja, där är det. Han är död. Han är död. Bra! Haha, ni kan inte stoppa oss, motherfucker! Kommer nog att ni ska swisha mig 10 000 ifall det... Nej. Men det finns inte... Niklas sa att vi aldrig någonsin kommer vinna. Men vi har ju bara mött bottar. Första gamet. Sniper. Hallå, gasen! Nej, gasen! Vad fan? Vi är ju helt ute och cyklar. Vi går inåt igen. Du, jag ska döda en höna här. Se om vi får något av det. Jag tar hönan. Vänta, jag ska... Sprida nacken av. Så. Fan, du högg ihjäl han, vad brutalt det var. Var är ni? Häng ner lite, Kalle. Oh, vad gjorde han nu? Vi går fort som fan i fara. Jag ser inte er. Vi är på Mount Everest. Ja, kom Luka. Eller, Kalle. Har du sniper? Åh! Oh, det är en karta eller någonting här uppe, Luka. Kolla. Det känns som att jag springer snabbt lite då. Ja, hela tiden, ja. Ja. Ah! Nej! Nej! Alltså, ni som kollar, jag vill inte vara så, men vi har talang för det här spelet, måste vi ändå säga. Vad är det? Gubbar, jag har sån, vad heter det? Infraröd. Nej! Vad händer? Hur följer man ut på allfärmen? Hur flyger man? Jag måste ju dricka en sån jävel. Åh, en mack. Kolla nu. Oh. Om jag hoppar ner här, då kan inte jag fälla ut fallskärmen igen. Då kommer jag bli röra. Hoppa på däcken, kolla. Haha! Kör du det hoppet? Ja, jag hoppar där, vet du. Fett ovägt. Oj! Vem? Vad? Jag bygger! Där är du, då kommer jag mot Lucas där! Vad händer? Där! Du får fram vapen igen! Vad gör jag? Jag fick han! Jag dödade han! Jag snipade han! Oj, han dog! Jag snipade han! Han kommer in på dig Lucas, det är en vid dig! Hallå, jag höll på att bygga massa skit! Helvete vad jag tittar bra alltså! Vart är han? Där! Jag downade han! Ja, jag fick han! Nej, han är ner! Han ligger downad där borta. Nu kommer ryxan, han kan säga vart han är, Kalle. Han är död! Där, vänster! Åh! De är här! Han sprang in! Där kommer han!
Ja, jag fick han, jag fick han. Hallå. Åh jävlar vad dåligt jag siktar. Du är fem gubbar du. Ja, jag checkar. Gubbar, här kommer den. Det kommer den vid huset där. Min pin. Var? Min pin. Han skjuter mig. Han skjuter mig. Han är här. Han är med mig. Nej, han fick mig. Kom gubbar. Han är här. Ja, yes. Jag springer tillbaka. Jag står där. Hej, Kalle, hej, jag ska se om jag ska se om jag kan klatscha de jävlarna. Där sprang jag. Ska fan klatscha dem allt. Fan, jag dör ju nu. Nej! Jag dör nu. Kom, Kalle. Ja. Varför, eller, det blir natt nu, va? Man kryper runt så här som en jävla gris. Det är svårt att sikta på det här. Men du, hur alltså, jag fick panik och började bygga massa. Kolla här, jag har byggt pyramider här. Oh. Drick någonting så du får skydd. Jag? Ja, någon får dricka lite. Hur gör man det här då? Hur tar jag upp de här grejerna? Fan, ah, så, bandage! Vad är det för ah, rosa? Ah, kolla, jag tar bandage, gubbar. Har ni bandage, Kalle? Du har bandage. Vart då? Ta det för helvete, längst till höger. Hur gör ni då? Är de inte här uppe? Kolla! Hur använder du Jonas? Pistol. Ja, ah, så liksom. Jag, kolla! Kolla, nu är jag fullt liv igen! Ja! Nice! Sen kan man ta en massa andra grejer. Vadå? Men så man får sköld och grejer. Jag kommer ner till gubbar. Vad var snackt om gubbarna då? Jag blir livrädda. Ja, tant för det här. Ser du? Jag har noll plattor. Man kan ha såna plates ju. Gå in där. Grabbar, in här. Kom in. Nej, det är temporärt skydd jag byggde bara. Här inne så är vi gröna liksom. Skulle det komma någon så kom in i min blåa sån. Jag har en till. Har ni bra vapen eller? Ja, uppenbarligen. Jag har fem kills. Hur var det man byggde nu igen? Oj. Men jag gör ju alltid det utan inte med flit liksom. Kom, vi springer upp här. Kom nu mina kycklingar. Jaha, du bygger med rund! Du, man behöver inte hålla inne när man springer. Kolla. Kolla. Åh! Jag är kung på bygg. Hallå, nu fattar inte jag. Ja, där är ni, ja. Eller? Vart fan är ni? Hallå, det är ju slutcirkel. Här är slut. Det är ju det, kolla mappen. Tänk om du skulle vinna. Det är ju för fan. 11 gubbar kvar. Vi har krigat länge och nu är äntligen här. Nu kommer snart cirkeln, gubbar. Där borta är det, gubbar. Nu, kolla nu. Bort, här. På topp. Bort med vänsterbilen. Vänster. Där. Ja, du är där uppe. Jag springer upp på andra toppen. Kom upp här, Kalle. Men fan, man får inte upp där. Åh, vad är det här? Kolla upp min skärm. Va? Oj. Oj, jävlar. Solcell. Du studsar på den. Jonas, nej, du kommer dö. Glider, kryss, kryss. Så ja. Glider. Helvete, vad rädd jag blev. Echo glider. Du för fan är så där då. Varför var det här kul? Kolla, fan vad högt. Var är gubbarna? Där står var någonstans. Jag kanske ska bygga en mur här så länge. Jonas. Nej, men du stänger in mig här. Ja, så. Jag kommer till. Ja, men här är vi säkert. Jag är höjdrädd. Du hoppar över här. Ja, nu jag blir också lite sky. Jag hoppar över väggen. Low energy. Ah, där. Bra. Ja, det var inte dumt byggt eller? Ska jag bygga något då? Ja, du kan bygga tak och så kan Jonas inreda köket. Så, jag har väldigt bra kontakt med Ballingslöv. Jag bygger nu. Oj, kolla. Jo. Det är ju bara trä du kör. Kolla, det håller inte. Kolla. Jag ska snipa igen. Nej. Försök jag så med min där. Nu kommer solen. Försök det. Fan, inga skott på. Kolla. Snyggt. Där dansa. Hej grabbar. Vet du vad? Vi går upp i det. Nej, jävlar, den är snabb. Spring för fan. Jag är sniper han mot. Spring! Spring! Ja, för helvete. Den kommer nu. Den är snabb så. Jag stannar granater då. Gubbar, spring alltså. Den kommer. Ut för supet. Är du med? Ja. Hur tar man ut fallskärmen? Nej, går inte. Jan! Åh, nej! Jonas downades. Nej! Nej, men gubbar. Jag är i gasen. Jag med. Men, nej, jag kom igen! Jag kommer dö. Ja, jag är downad. Spring! Jag dör i gasen. Jag dör i gasen, det är inte sant. Det är 20 pers kvar. Nej, jag tror vi hinner, Kalle. 80, 78. Spring. Nej, ni dör nu också nu. Nej. Fy fan, jag dog. Jag tror jag lever.
Jag måste dricka någonting. Jag lever fan. Vadå dricka? Niklas. Nej, jag gillar. Han måste ha det i era reviews. Det där är fuskbygge. Det ser jag på långa vägar. Den. Nej, det vänster. Den. Den kastar ner marken. Marken under dig. Akta, akta, akta! Nej, bygg, bygg. Jag ska bygga. Aha! De är vänster här nu, ja. Åh, oh, här. Där. Oh, oh. Finish, Adam. Jag har dem. Men hur fan bygger jag? Ta ett vapen, Lucas. Du har cirkeln här. Men du, hur får man in varandra? Du måste ha reboot-kart. Du måste gå på deras liknande. Det är ju bara bort för fan. Det är du mot två. Ta dem nu, vi ska vinna. Vi löser det. Det är jag. Det är ju en bot för fan. Ja, men det gör jag. Upp. Ja, du spelar gasen. Åh! Åh! Du är jävla kings alltså! Hey! Jag har inte. Get a victory royale. Yeah, Fortnite, we're about to get down. Get down. Att nu är det inte bottar, för nu heter de så här Killed Kitten, Dangerous. Ja, Killed Kitten, det kan definitivt inte vara en bot alltså. Nej. Hur fan bryter man? Hur bryter man? Ner. Men vad fan? Va? Ska jag flyga så hela vägen? Vapen direkt. Slå sönder grejer. Alltså direkt alltså. Där är folk. Var? Jag måste hitta ett vapen. Vapen. Hittar du vapen? Ja. Shotgun bara då. Ja, fan vad det där för skit. Har du också shotgun bara? Ja. Han skjuter mig, jag ska ta han. Han kommer på mig. Är han på dig? Ja, jag tattar han. Ping. Ja, man kan pinga. Men han här är körd. Han springer iväg nu. Ja, jag tar han eller? Bra. Nej, kvar det där. Nej, det är folk vänster! Där! Åh, jävlar, kom igång, kom igång! Ping! Jag har vapen. Gatan. Kom då! Kom då! Nej, det är fler bakom oss, vi kastar bakom. Ja, det här är riktigt folk, han bygger! Jajamän! Jag tog den, gubbar. Bra. Det här är inte borta. Hoppa ur bilen. Gubbar, det här är inte borta. Han byggde staket och grejer. Som ett barn, jag vill att ni ska vara stolta över mig, men det är ingen som bryr sig. Jag bara försöker hitta ammo. Ja, nej! Det är något som slår på mig! Det är det här! Där borta. Bra, gubbar. Sått sin sista potät. Oh. Det är fler för fan! Men det här måste la fan vara borta. Nej, nej. Han byggde muren framför mig när jag skulle skjuta. Ja, men det är jävla borta. Nej, det är borta. Det är väl borta här. Ät han. Men jag vill inte bygga mer! Har du ju vansinnigt. Jag vill inte. Åh, grabbar, kolla!
Vad jag kan. Wow. Vad hände? Det var en ability jag fick. Vad kostar ability? Är det någon som har liv? Titta mig då! Kolla mig! Kolla mig! Har du det, Kalle? Jag måste göra någonting. Kolla mig! Titta mig! Nej, men du är en örn! Titta mig! Nej, men... Hur gjorde du det? Jävlar! Du blev en örn! Ja! Påminn om min granne i Tranemo och Magnus Örn! Jag tar honom, jävlar! Vad var det där? Jag kan inte vara jag. På mig? Alltså, slå sönder grejer överallt så får ni massa grejer. Ja, med yxan eller? Ja. Äpple, vill du ha det eller? En majskolv? Ja. Nej, min backpack är full. Ja, du kan slå sönder hela huset. Kolla. Jaha. Jag slog sönder väggen. Vi slår ner hela huset då. Ja. Kolla. Ja, jag vet vem jag känner mig som. Joakim Jocke Lundell. Han måste få en jävla träningsverk. Nej, men vad fan? Det är gubbe här för helvete. Va? En jävla kyckling. Vad är han? Jävlar, ni har riktigt krakat om alla. Ja, han är fiende. Vad säger de? Det är omöjligt. Det kan ju inte vara en bot alltså. Ja, vem vill ha då? What's up, Morton? Looks like you're ready to party. Vad är det här? Jag vet inte. Och säg då, jag tar grejer från honom. Oj, jag fick massa grejer. Vi på fyrkant. Drick. Fan, vad drick det? Ja, jag fick fullt liv. Ja, jag har inte det. Jag måste se om jag kan hitta... Kolla med då. Jag kommer ihåg det. Det firar vi med det. Nej, grabbar, ha det bra. Jag tror jag kommer... Under hökens vingar, kom! Men hur får man liv? Du får bara sådana vingar. Alltså... Åh! Oh! Du flyger runt hela... Jävlar, kolla! Okej. Åh, jävlar! Hur gör du? Nej, jag grejer lite bara. Va? Nej, men hur gör du? Oh, du har plockat upp en sån grej. Helvete, vad häftigt. Det går bra! Hos dig! Kom! Taket, nej. Två stycken. Båda är döda. Nej. Ska jag inte kanske? Nej. Så äntligen fick jag lite liv. Det kommer mer folk. Gör dem. Där. Ping. Va? Nere! Bra! Allt! Bra! Ja, men... Ja, där är till! Här är liv, du kan ligga i liv här. Ja, jag vet att. Ja, vad är det då? Ja, det är några... Åh, jävlar vad grejer! Det är några väldigt nära här uppe, kan jag säga. Skjuts ju lite överallt, alltså. De är på taket. Jonas, är det du Jonas? Är de här? Ja, ja. Det är de som kommer med. Han är nere, han är nere. Kom bredvid, här är det, här är det! Ja, knockt! Fickan! De är här! Där är jag! Bra! Fan, nu skjuter vi dem! Bra! Var det mer här uppe, eller? Jag tror inte det. Det är så jävla viktigt att vi håller ihop och bygger rätt grejer, liksom. Det skjuts här, du. Är det jag? Jag testar lite olika vapen, bara. Det här finns det, Kalle, om inte du har grejer. Det finns det här. Är Jonas, din kamera inte på? Jag tror seriöst vi kommer vinna igen. Tror du det? Ja. Tror du det? Nej, men alltså, vi kan inte förlora. Vill ni hoppa in i bilen? Jag kan köra. Kör vi in i cirkeln. Kom. Jag hämtar er. En G-Wagon för fan. King! Åh, oh. Jävlar! Åh, oh, nice musik! Nej. Men varför är det... har ni tänkt på det? Varför är det viss del av mappen stängt så, eller? Ja, det är för att vi inte har utforskat det. Och hit, Kalle. Fan, vad du kör. Här, Kalle. Det är en sån bygge. Det var en boss. Det är jobbat när du har tur på bilen. Jag har kollat min på en som händer. Du bygger. Är det jag? Ja, det är du som bygger framför bilen. Nej, oj!
Det är gubbar där, det är gubbar där! Kör över dem, kör över dem! Ja! Nu går man ut! Jag vet inte, jag kör över dem. Jag går i bilen! Lägg! Small fan! Mera! Jag måste hila. Jag bygger en, jag bygger en. Ja, jag måste hila. Nu jäklar. Vad är det för jävla gubbe? Är de kvar eller fick vi dem? Nej, jag tror vi tog dem. Nej, det är fel, det är fel. Bakom trädet. Vilket träd? Bra. Nej, jag fick han. Bra gubbar. Oh, sniper. Nice. Fan, nu går det bra för oss. Ja, sniper. Jag älskar det. Ja, vad är det här? Jävla kedja. Hallå? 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 Vem är det? Kan du ge mig? Camera is too hot. Min har stängt av nu. Ja, vi samma. Nu, ja. Hallå? Kan du höra oss? Can you hear us? Ja, min stängt av, vet du. Han sa det här i, han sa det här i. Det är någonting med den här jävla bilen. Hello, can you hear me in here? Friend. Är det fart på tåget eller? Och vad är det där uppe, ser ni? Ja. Där! Kan man åka upp dit? Ja, man kan sippa upp dit, ser du det? Du, kolla, man kan sippa upp dit! Åh oh, jävlar! Vad? Kom här, kom här! Jäklar! Det är en piska. Och ska jag åka upp och kolla ner någon där? Det gör det va? Vad tog du vägen? Oj! Jag drar. Det ser ut som Bob, typ. Hello, can you hear me? Alltså, det här är fan den bästa skiten, alltså. Ja, Jonas, håll på det här hoppet då. Ja. Satan! Så ont det gjorde! Åh, jäklar, jag tappar ju massa liv. Här är ingen. Jag skjuter mig in. Kolla, gubbe, här är en sån, kolla! Studsmatta! Joho! Nej, det här var inte bra, jag har inget liv. Jag ska sippa upp här. Nej, men... Det är ju ont att simma där. Här kan man sippa, kom. Jag har inte riktigt kul att snacka nu. Jag vill lira forre. Kolla, jag sippar upp. Ingen aning vad jag gjorde. Ser ni folk någonstans eller? Står du på att snipa nu? Hur många är det? Ska vi hoppa in i cirkeln eller? Åh jävlar, ja det måste vi göra. Men jag dör om jag hoppar ner härifrån. Ja, det gör det. Niklas, ja. Du följer ut fallskärmen, jag hoppar. Det går inte. Men hur fan ska jag komma ner då? Bygga. Bygga? Hur fan bygger jag? Börja dansa nu igen. Oh. Just det. Ja, vi måste springa nu gubbar med röken. Ja, jag kommer dö, jag vet inte hur man bygger. Kan du få äta lite skit här? Jag hoppar ner, jag dör nu, kolla. Oh. Bygg! Nej, jag klarade det. Jag byggde någonting tror jag, för jag hoppade i luften. Kolla mig! Ja, Kalle, spring in i vattnet för att kolla hur du kan göra nu då. Man blir inte så... Åh! Skjuter ni? Nej! Jo! Åh, Jonas! Är du med? Ja, exakt! Du kan dubbelhoppa så. Dubbelhoppa? De skjuter ju på oss här uppe! Va? Här! Kom, hur många skott är det bra? Här uppe! De är här! Kom, gubbar! Vid dig? Ja. Vad fan, vi måste ju springa för fan. Ja, jag är inne i cirkeln. De är här. Jag hörde de skjuta här uppe. Här har flera dött. Ja, de är här någonstans. Det är massa lik här. De är här uppe alltså. Ja, de var precis här. Här ligger hur mycket som helst. Alltså, vi kommer vinna igen. Dött säkert. Back to back. Här har fler dött. Oh, sniper. Vart är de då? Det är 6 gubbar kvar, det är klart. Oj! Va? Oj, de skjuter på mig! Tora? Ja, han är nere. Bra. Är det fler folk eller? Ja, det är det. Ja, snyggt! Ska vi vinna igen? Hur många är kvar? Är det 17 pers eller? Nej, det är 4 pers. Nej, jag har ingen aning. Va? Är det någon som har joinat partiet? Ja. Vem är det här? Oj,
Men det blir alltid så, du vet, spelar man så här bra, de tänker att man fuskar och skit. Nej, det har jag lagt ut på story. Vad sa du? Vem fan är det som pratar? Det är för att vi har lagt ut på story, tror jag. Nej, det här är sjukt, allt det är sjukt alltså. Kom då, Ben. Vi vann. Enkel match. Back to back, double win. Ja, för oss som är ganska insatta i Fortnite så är det egentligen inte konstigt. Tack för att ha tittat. Tack för att du kollade. Ja, det här var ju fantastiskt roligt alltså. Det var extremt enkelt Fortnite. Ja, väldigt lätt. Två vinster. Ja. Vi lämnar det så. Ja, men i alla fall, vi har ju spelat Fortnite nu. Det här skulle jag inte kunna tänka mig att spela igen, fast på riktigt, för det här måste vara borta. Likea videon, kommentera om ni vill se mer Fortnite. Ja. Mm. Och annars så testar vi något annat spel nästa gång. Ja. Hej. We love you! Ha det bra!